Leif G.B. Persson har värvats av TV4 från SVT. Nu kommer beskedet att Hasse Aro lämnat TV4 för att gå till TV3 där det klassiska programmet Efterlyst ska återupptas. Hasse Aro har tidigare gjort 48 säsonger av tv-programmet och arbetade med Efterlyst i närmare 20 år. Nylanseringen av Efterlyst har premiär hösten 2018.